God morgon och varmt välkomna till vår första livesändning från Almedalen och Ekumeniakyrkans seminarier idag som vi gör i samarbete med Bilda och med Newman-institutet. Och det här första seminariet som vi hälsar dig välkommen till handlar om integration, om religion som hjälp eller hjälp i integration. Vi har kallat det kom som du är och bli som vi. Det andra seminariet som vi livesänder idag är ett seminarium som börjar 13.30. Du kanske ser det här live. Det kan du göra på ekumeniakyrkan.se hemsida. Och det andra sänder vi också. Och det kommer att handla om politikens mål och meningen med livet. 13.30 börjar det. Och nu är du varmt välkommen att se det här spännande seminariet. Välkommen. God morgon och varmt välkomna till Vårdklockans kyrka. Och till femte dagen i Almedalsveckan om jag har räknat rätt. Torsdag. Och idag seminarierna här i Vårdklockans kyrka arrangeras ut av Newman-institutet, Ekumeniakyrkan och studieförbundet Bilda. Och för oss i Ekumeniakyrkan så är det andra året som vi är med här i Almedalen, och vi tycker att det är självklart att vi som kyrkor ska finnas med här och finnas på plats. Förra året när vi var här då gick vi med arbetsnamnet Gemensam framtid. Nu har den här nya kyrkan som har bildarsamfunden, Svenska Missionskyrkan, Svenska Baptistsamfundet och Metodistkyrkan i Sverige. Nu har vi fått ett namn, Ekumeniakyrkan, och det fick vi i maj när vi var på kyrkokonferens i Karlstad. Och Ekumeniakyrkan, vi vill vara en kyrka som gör skillnad i samhället. Och vi menar att tro och politik och samhällsengagemang, det hör samman. Tro levs i vardagen och i världen. Och som kyrkor är vi en del av samhället. Och vi är kyrkor, församlingar för det samhälle och den värld som vi finns i. Det handlar om att se andras behov, se de sociala och ekonomiska sammanhang, ta ställning, vara med och påverka och förändra. Och här finns vi nu tillsammans på plats. Jag heter Inga Johansson och är samordnare för kyrka och samhälle i Ekumeniakyrkan. Och under dagen här kommer det att vara flera seminarier. Nästa seminarium är klockan 13.30, och då talar vi om vad vill vi med Sverige. Om politikens mål och meningen med livet. Och senare ikväll så har vi mingel här klockan 20 i Vårdklockan kyrka, och då tillsammans med Sveriges kristna råd och Svenska missionsrådet. Och då handlar det om kyrkornas globala vecka, om hur kan kyrkor och religion vara med och bygga fred. Och då har vi också musiker här, Åsa och Dimitri Kejski, som kommer att sjunga här. Men nu är det detta seminarium som ska börja och som kommer att handla om kom som du är och bli som vi. Religioner som hjälper eller hjälper integrationen. Och jag vill bara också säga att det finns kaffe, vatten och lite att tugga till där vid borden som ni gärna får ta när ni vill under seminariet. Och det här livesänds också på webben på www.ekumeniakyrkan.se. Välkomna, och nu lämnar jag över till vår moderator som är David Berglund. Varsågod. Det var en ansats till applåd där, var det inte det? jag kräver den inte. Det är jag som ska avbryta folk, så att jag vet inte om det finns så mycket att applådera.
För naturligtvis är det så att Sverige har varit ett land med många religioner och med integration i någon mening väldigt länge. I slutet av 1700-talet så var det för första gången så att en judisk person fick bosätta sig i Sverige utan att överge sin tro, utan att överge sin religiösa identitet. På 1930-talet, läste jag någonstans, så fanns det 15 muslimer i Sverige som var registrerade, som alltså man visste om på något vis. Och sen dess har väldigt, väldigt mycket hänt. Ett enhetssamhälle har blivit ett mångkulturellt samhälle. Och det, så, när vi talar om integrationsfrågor, när vi talar om migration, så hänger det, hur man än vänder och vrider på det, alltid ihop med att det blir fler religioner också, att det blir mångreligiöst samhället. Och idag är alltså frågan vad religionerna spelar för roll i detta. Vad religionerna spelar för roll när man är på plats. De religiösa organisationerna, själva tron, vad spelar den för roll? Det är inte jag som ska prata om detta. Jag bara inleder. Utan vi har en massa väldigt duktiga personer som ska hjälpa oss att, och som ska föra ett slags ställföreträdande samtal. Det finns ju gott om sådana här i Almedalen. Om detta. Och jag vill ta fram dem en och en. Och först vill jag att Andreas Johansson Heine kommer fram. Ge honom en applåd också. Om jag nu fick den. Nu gäller det inte att dra omkull vattenglasen där med mikrofonsladd. Det är farligt. Andreas, du är naturaliserad göteborgare, har jag förstått. Ja, i den mån man kan bli det. Göteborg är ju en svår stad att komma in i för den som inte är infödd. Det är en... Men jag har bott där så pass länge så att jag accepteras åtminstone. Du är åtminstone accepterad. Ja, men jag är ingen etnisk göteborgare. Ja. Och du kom från Jönköping från början. Det är en stad med ett religiöst rykte. Hur var integrationen i Jönköping mellan troende och icke-troende och så vidare? Ja, jag är uppvuxen till och med utanför Jönköping på landsbygden i en liten by som heter Angärdshästra. Min pappa var präst i Svenska kyrkan där, en liten 300 människor i en församling och ganska långt mellan husen. Och här fanns det då den Svenska kyrkan, en gammal medeltidskyrka. Här fanns det en Philadelphia-församling. Här fanns ett missionsförbund. Och så fanns det ganska många som inte heller alls var religiöst engagerade på något sätt. Vi hade en granne som varje söndag 9:30 gick ut och körde med jordfräsen. En person uppvuxen med en bakgrund i så kallade resande folket som hade sin upplevelse av att hans föräldrar hade blivit förtryckta av kyrkan en gång i tiden. Och han gav igen då genom att markera mot gudstjänsten varje söndag. Att religionen var så pass påtaglig i det här samhället. Både som att man visste vem som hörde till vad. Och också att det var så att säga, en skiljelinje. Men vi barn lekte ihop. Naturligtvis oavsett de här gränserna, och det fanns inga andra konflikter, men det var som symboliska markeringar som var påtagliga. Mm. Lite om din bakgrund där. Jättesnabbt svar. Religion, skälper eller hjälper den integrationen mest? Ja, utan tvekan så är det en hjälp som vi i Sverige underskattar potentialen i. Då har vi egentligen avslutat samtalet, för vi har ett svar där. Men tack ska du ha. Lisa Pelling, välkommen fram. Känner du igen dig Andreas barndomsberättelse där, Lisa? Du är uppväxt i Uppsala. Ja, precis. Jag känner en väldigt speciell förbindelse med den här platsen just på Adelsgatan 42. Så låg det en gång en bosättningsbutik som min pappas mormors mor startade. Och hon var så framgångsrik i att driva den här butiken att hon kunde bygga sig ett sommarhus strax söder om Knipyn, och där har jag tillbringat varje sommar i mitt liv. Så jag känner mig väldigt nära förbunden med Visby, men inte med kyrkorum, för jag är själv inte troende. Så jag vill säga det från början att jag ger mig in i den här samtalet med väldigt stor ödmjukhet, eftersom det inte är min värld. Jag har förstått att det är mycket kunskap som saknas, eftersom jag inte har gått på kyrkans barntimmar som barn. Däremot deltar jag väldigt flitigt i kyrkans barntimmar i den svenska kyrkan i Wien. De har nämligen drottning Silvias församling finns i Wien, och jag råkar bo där med mina barn, och som utlandssvensk så är det där man ses i kyrkan. Så på gamla dagar, så att säga. Just det. Ja. Jag glömde nämna om att du är forskare, du är doktorand i statskunskap vid Wiens universitet. Precis. Och så jobbar du som programchef på Global Utmaning, som är en tankesmedja
precis. Som bildades för att hantera stora långsiktiga frågor. Precis, precis. De stora globala utmaningarna, vi koncentrerar oss på tre frågor. Dels den globala ekonomin och mycket kring finanskrisen har vi arbetat med. Dels klimatfrågor och så dels migration och integrationsfrågor som jag ansvarar för. Just det. Och då ska jag nämna naturligtvis att Andreas, du är också forskare. Ja, just det. Jag är statsvetare, ja. I Göteborg vid universitetet. I Göteborg där jag just nu är tjänstledig och är på tankesmedjan Timbro i Stockholm. Just det. Och där är det något som heter Senior Fellow. Ja, det är jättefin titel. Ja, med oklart innehåll. Ja. Spännande. Och du har sysslat också, ni båda ni, Lisa forskar om migration, du bloggar om migrationens möjligheter. Och Andreas om värdepluralism, mångkultur, främlingsfientlighet en del. Ja, det är mycket som ingår i ja, integrationsrepliken och så. Nästa man i panelen, Jasenko Selimovic. Välkommen fram, Jasenko. Hugg en mikrofon. Och du är statssekreterare. Ja, det är jag. Se här, det står tala nära mikrofonen. Det står, precis. Det ska jag försöka göra. Det är en, lapp, det står en stor lapp på bordet. God morgon allihopa. Innan du var statssekreterare, då har du naturligtvis gjort många olika saker, men du har jobbat mycket med dramatik. Jag såg en pjäs som heter Pingst på Uppsala stadsteater. Just det. I Bergsbrunna. Just 1998. Just det. Den handlade om förståelse över gränser, som jag tolkade den. Oh yeah. Oh yeah. Och den grundade sig rätt så mycket i din bakgrund på något vis också, eller? Nej, det kan jag inte säga. Det var bara en pjäs skriven av en engelsk dramatiker som heter David Edgar. En väldigt stort och känt namn i England, dock ganska okänd i Sverige, och som handlar väldigt mycket om någon sorts flyktingar som samlas i en, det var en allegori över pingst helgen och det som hände under pingst, uttryckt i termer av flyktingar som samlas och talar på ett sätt och försöker hitta en förståelse. Men det var väldigt roligt att du minns den. Mm. Det är svårt att inte minnas den. Du har sagt så här eller skrivit, i Kroatien är jag serb, i Serbien muslim, i Bulgarien turk, i Grekland en makedonier, i Sverige en bosnier och i Bosnien en svensk. Nu är temat här, kom som du är. Och nu vet vi vem du är, men bli som vi i fortsättningen. Vilka är vi, tänker du i det? Det där ska vi prata om lite senare, men det är en lurig titel ni har satt på den här debatten. Det kom som du är och bli som vi. Det egentligen förutsätter att det inte finns något vi. Och det är rätt så intressant påstående i sig. Men vi kan diskutera det senare. Jag kan bara säga att det som jag skriver på min blogg, det är en citat från min blogg, det är faktiskt när man vill, i välvillighet eller i ovillighet, kalla med olika saker i olika länder. Och det är sant, det är inte påhittat. Mm. Ibland välvilligt, ibland ovilligt. Men det är så som man kallas. Om jag går till några olika länder så hör folk Jasenko Selimovic, han måste vara den här, och så försöker de gissa sig och så får jag den där olika epiteterna vilka jag är. Jag har bestämt mig väldigt tidigt när jag kom in efter kriget och gick igenom det kriget som egentligen inte var överhuvudtaget mitt krig på något sätt. Jag förstod inte ens idag vad den handlade om. Måste jag säga, faktiskt ärligt. Och jag tror att jag inte ens, jag är tillsammans med väldigt många unga människor som inte alls kände sig att de kunde dela upp världen och människor på det sättet som det delades upp. Det var inte känt, det var inte normaliserat, det fanns inte i min familj. Jag minns bara, jag ska berätta kort, jag var 12, 13, 14, någonting sånt. Fröken sa någonting i skolan om kroater, serber, muslimer, det vill säga om ortodoxa muslimer och katoliker. Mm. Och då kom jag hem till min mamma som lagar spaghetti. Det minns jag mycket väl. Och frågade henne, vilka är vi? Alltså fröken sa någonting, men jag kunde inte svara, vilka är vi i det där? Och då vände hon sig så här från spaghetti och säger så här, men du får välja. och det var så viktigt var det. Jag menar, för hela min generation var det så. Mm. Det var totalt oväsentlig identitetskategori. Det var ingen som identifierade sig på något sätt i min generation. Sen bröt ett krig ut där det var det viktigaste.
Och sen bestämde jag mig efter det kriget att aldrig egentligen för andra förklara vem jag är. Utan jag skriver gärna på bloggen precis det som står och säger så här, men ni får faktiskt välja. Tack så mycket för den inledande appellen. Vi har också två respondenter med oss. De ska inte komma fram utan de kommer upp ibland. Men jag ska presentera er. Och Antje Jackelén är en av dem. Ställde upp så att folk ser det ändå. Biskop i Svenska kyrkan i Lunds stift. Född i Tyskland. Det är så. Och systematisk teolog. Du har varit runt i världen på olika universitet och sådär. Skrivit rätt mycket. Jobba med, jag läste ett citat av dig här. Det är bra att vi lärt oss vad Ramadan innebär. Men det är inte bra om vi inte längre vet varför vi firar jul eller vad fastan och påsk har med varandra att göra. Religionsmöten och kunskap om religion jobbar du ganska mycket med. Vi kan återkomma till det. Tack för att du är här också. Och Lasse Svensson som är kyrkoledare. Kyrkoledare i Ekumeniakyrkan. Denna nya skapelse. Du är färsk på den posten. Och du har varit processledare ändå i processen kring bildandet av den här kyrkan. Det är också en sorts integrationsarbete. Oh ja. Och så bor du i Kungsbacka, typ, i Halland. Igår vid ett seminarium som jag var på där du talade så sa du vi är väldigt homogena i våra kyrkor när du skulle säga något självkritiskt om kyrkan. Det ska vi också komma tillbaka till. Tack för att du är här. Nu tänkte jag att ni som står här framme och som inte får sitta ner, ni ska få börja med att ge en kort reflektion kring just rubriken. Kom som du är, bli som vi. Om religion som hjälper och hjälper i integration. Och jag tror vi kör samma ordning som ni kom fram i. Så Andreas får börja. Ja, det är ju så när man åker runt och håller föredrag och är med i paneler och seminarier att man får den ena tokiga rubriken efter den andra som man ska förhålla sig till. Och ofta är det helt obegripligt och krystat. Det här är ett undantag. Jag tycker att kom som du är, bli som vi är en fantastiskt bra rubrik. För den i sju ord fångar vad jag menar är en slags essensen både i det goda och det dåliga med integrationen i Sverige som den är idag. Jag ska förklara kort vad jag menar med det. Kom som du är. Är en ganska bra sammanfattning av det goda med svensk migrations-integrationspolitik. Det finns en uppmaning att människor ska kunna komma hit. Vi ställer inte krav vid inträdet till Sverige utan man får komma som man är. Sverige utmärker sig på gott och ont, men vi utmärker oss mot andra länder med att vi har låga trösklar formellt in i Sverige för att få uppehållstillstånd, för att bli medborgare. Vi avkräver inte att man ska ha lärt sig ett språk, att man ska bevisa kunskaper om svensk historia eller svensk samhällssystem eller att man ska bejaka svensk kultur, svenska värderingar, utan man får komma som man är. Men det finns en outtalad underliggande förväntning på att om du kommer som du är så kommer du att bli som vi. Och det där har jag i olika sammanhang sagt att ja, men vi pratar om integration men vi menar assimilation. Och när jag säger vi så menar jag alla från vänster till höger. Och det kan ibland vara mycket medvetet men ofta är det omedvetet. Och det där tar sig en del uttryck och jag tycker att det sällan är så tydligt som på just religionens område. Man märker det inte minst när man har diskussioner som har att göra med islam. Då vet ni att det finns islamkritiker, och det finns islamofober och en islamofobisk argumentation som man måste bemöta. Men den bemöts ofta med ett väldigt farligt argument som säger att ja, men de är precis som vi. Ja, de kanske föder lite fler barn, de kanske är lite mer religiösa. Men titta, när de väl kommer till Sverige så kommer de också sekulariseras och bli precis som alla svenskar. Och så kommer vi få ett samhälle där alla är som vi, fast lite mer färgstarkt med lite fler maträtter och lite fler liksom färgstarkt. Va? Men allt det där farliga annorlunda, andra sätt att se på meningen med livet, andra sätt att vilja ja, syn på barnuppfostran och så vidare. Det där kommer att liksom försvinna alla tänkbara olikheter. Det behöver vi inte vara rädda för. Och i den meningen så vilar försvaret på mångkulturaliteten
på en förväntad assimilation. Och min ingång är att det är inget fel att assimileras. Det ska ju vara en frivillighet. Och att ett samhälle klarar väldigt mycket olikheter i värderingar, i livsstilar, i traditioner och kulturer. Vi behöver inte vara så rädda för det där. Men då, precis som du inledde med att säga, vi har vår homogena historia, inte minst på religionens område, där det gäller en ganska, vi är alla stöpta i samma mall där. Om jag förenklar, vilket man får göra, klart, det finns lokala undantag och så. Men den där sitter fortfarande djupt. Och därför finns det någon slags, det där farliga, vi är bra för att vi släpper in dem. Och så tröstar vi oss med att de kommer att bli precis som vi ändå till slut. Ungefär så. Ja, tack så mycket. Vi passar vidare, sen ska vi prata med varandra. Men nu får ni inledningsprata lite grann. Lisa. Ja, vad är, om jag tar så att säga andra delen av titeln, religioner som hjälper eller hjälper integration. Ja, vad är religionens roll i integrationen? Ja, man skulle kunna se det på två helt olika sätt. Religion kan dels vara någonting som de invandrade har gemensamt med den befolkning som de kommer till. Och det här är väldigt vanligt att man i USA ser den religiösa tillhörigheten som en dörr till integrationen. Man går med i sin lokala församling och där träffar man andra människor som bor i grannskapet och lär känna de barnen, lär känna andra barn på söndagsskolan. Man träffas där via gudstjänster, så tar man del i den diskussion, det samtal som förs om angelägna samhällsfrågor. Det är så att säga själva porten till integrationen. Man kan också se religion som någonting som väldigt starkt binder den invandrade till sitt ursprungsland. Och då kommer man in på de frågor som har sysselsatt mig ganska mycket i min forskning. De här mänskliga banden som binder människor till sitt ursprungsland. Här egentligen, man kallar det transnationella band, men det är egentligen ingenting alls konstigt. Det är de mänskliga band som vi har till varandra, som man har till sina föräldrar, som man har till sina barn, som man har till sina släktingar, som man har till nära vänner. Och det är ganska självklart egentligen att de banden som man har till varandra inte bryts av att man migrerar. Man behåller dem, men man är tvungen att uttrycka relationer till sina närmaste på ett annat sätt. Och är det här med att ha starka mänskliga band till människor i sitt ursprungsland, är det någonting negativt eller någonting positivt? Och då kan man väl säga att de som är... Och är det någonting som så att säga hindrar integrationen? Och då har vi i en studie för global utmaning nu precis tittat på de transnationella bandens betydelse för asylsökandes allra första tid i Sverige. Hur påverkar det människor under den här första väldigt utsatta tiden? Man ska ta sina första stapplande steg i det svenska samhället. Man har väldigt lite resurser, framförallt de som väljer att bo utanför Migrationsverkets anläggningsboende måste klaras på en väldigt lite hyrespenning. Och upptäckt vilken oerhört styrka det är att ha band till andra människor som man känner, som man litar på. Inte minst rent ekonomiskt. Vi har upptäckt att sparkassor som finns bland kvinnor i förorter till La Paz i Bolivia, de finns på precis samma sätt i Bergsjön. En sparform som kanske flera av er känner till. Jag kände inte till den innan vi gjorde de här intervjuerna. Man lägger 1 000 kronor i månaden, 10 familjen. Och sen så drar man lott om vilken familj som får dra 10 000 var tionde månad. Otroligt smart system om man inte har tillgång till ett bankkonto. Då kan man plötsligt lägga undan pengar så att man kan få en större summa, till exempel köpa en bil för. Och så får man tänka efter, skulle det funka på min arbetsplats? Det låter ju ganska smart. Säg 500 kronor i månaden och så vid jultid så kan man ta ut en peng som man har råd att köpa julklappar. Skulle man lita på folk? Eller skulle man tro att den som har att förvalta de här pengarna kanske tar ut dem lite tidigare? Och vilken vikt det är att ha människor omkring sig som man litar på. Och där så att säga, de forskare som har tittat på vad religionens roll i det här kan vara är att religionen kan vara ett väldigt starkt verktyg i att ge människor resurser under den allra första tiden. Man har sammanfattat i 3 R, och det ska jag sammanfatta min inledning med också. Man pratar om refuge, alltså att religionen kan innebära en form av skydd, att man i sin religiösa församling, i det religiösa sammanhanget kan uppleva ett omhändertagande och ett stöd som gör att man med självförtroende kan ta de första stegen i det nya samhället. Det kan vara en källa till respekt. Att ta på sig att
förvalta kollekten, att ta på sig att förbereda en sångstund med barnen, att ta på sig att stå för loppmarknaden, kan göra att man har en uppgift, en roll som man kanske som nyanländ i ett land inte har. Och det kanske viktigaste resursen är det här nätverket som den religiösa församlingen utgör. Att man helt enkelt lär känna människor som man har någonting gemensamt med. Fast man inte har någonting annat gemensamt, så har man den religiösa tillhörigheten. Och den sortens kontakter som vi vet är helt avgörande till exempel för att få sitt första jobb. Man har någon som kan säga, du, jag känner den här killen för han har hjälpt mig med basaren i söndag, så jag vet att han är en person man kan lita på, som är trevlig att samarbeta med. Jag kan rekommendera honom för ett jobb. Tack. Jag skulle vilja göra en inledande reflektion åt två håll. En är att försöka definiera integration och försöka definiera vad jag menar när jag pratar om integration. För det är ganska, det kan variera ganska mycket vad vi pratar, och då kan det också leda samtalet åt olika håll. Å andra sidan kommentera det här, kom som du är och bli som vi. Eller egentligen, jag tycker det är, jag håller med Andreas, det är en kärnfull rubrik som faktiskt också för mig speglar kärnan av problemet. Men låt mig först börja med att säga vad jag menar med integration. När jag pratar integration så tror jag att vi ofta förväxlar integrationens mål med integrationens medel. Jag tror att vi ofta pratar om jobb och språk som integrationens mål. Det är tyvärr inte sant. Det finns att betrakta jobb och språk som integrationens mål är ungefär att uppfatta ambassadörer som jobbar i Sverige eller turister som pratar svenska och jobbar någonting tillfälligt som någon sorts integrerade. Det är naturligtvis inte sant. Jobb och språk är bara medel för integrationen. Integrationen är en känsla av tillhörighet. När man säger det här landet hör till mig, det är mitt land, det är mina barn som växer här, de har plats i det här landet, jag har plats i det här landet, jag hör till. Människorna i landet uppfattar också att jag hör till. Det är någon sorts, det är det som är integrationen. Det åstadkoms med hjälp av jobb och språk och landskunskaper och saker som vi pratar om. Men det är inte det som det handlar om. Det är medel. För människor som föds här kan utan jobb känna tillhörighet. Så det är inte, egentligen inte det som är jobb. Det är bara ett instrument på vägen till den känslan att det här är mitt land. Och människorna i det här landet uppfattar att det här är mitt land. Det tror jag är, när jag pratar om integration menar jag att integrationens mål är att komma till den där känslan. Både hos majoritetsbefolkningen och hos människor som kommer till det här landet. Och därmed kommer vi till det här andra, delvis besvärliga rubriken för mig. Nämligen kom som du är och bli som vi. Och där någonstans finner jag det som är problemet i svensk integrationspolitik väldigt mycket. Att det där kravet att bli som vi kan gestaltas på två olika sätt. Å ena sidan finns människor som säger, men det finns inget som är vi. Det finns ingenting som är svenskhet, svensk kultur, svensk. Alltså det är bara så, det är bara att köra på. Och då tänker man så här, ja men det är lite att vara blind för vissa kulturella, språkliga, vad det må vara, uttryck. Och det andra sidan gestaltas kravet på en osynlig och omedvetet krav på anpassning till de normer som finns här, till sättet som finns här, genom att vi inte har definierat vad är det som invandrarna ska bli som vi. På vilket sätt måste de vara som vi, på vilket sätt kan de välja att vara precis vad de är. Eftersom vi inte har definierat den fantastiska gränsen som invandringsländer ofta pratar om, så ställer vi krav på allt. Det finns, svenskhet uppfattas idag, och jag skojar nu lite grann, men jag menar allvar delvis, som ett livslångt krav på kärlek till sill och potatis. Det är det. Och jag är ledsen, men jag kan inte prestera den svenskheten. Jag kan aldrig bli svensk på det sättet. Svenskhet uppfattas ofta i någon sorts både termer av
etnicitet, termer av kulturella termer, kulturella uttryck. Jag tror till och med Sverigedemokraterna skriver det i sitt program att det är kulturella uttryck. Hur man pratar, hur man gör. Och det är sant. Trots att vi ogillar det tror jag väldigt många människor återupprepar deras sätt att uppfatta svenskhet utan att förstå att de återupprepar. Och det kan jag visa er när jag pratar ibland, inte nu, men ibland viftar jag väldigt mycket med händerna. Gör någon sorts uttryck. Jag är en sydeuropeisk person med sydeuropeiska känslor och uttryck. Då kommer det alltid någon efteråt till mig och säger så här, vad härligt osvensk du är. Så tänker man så här, okej, fine. Det är ingenting pejorativt, de menar någonting positivt med det. Men problemet i den meningen är att jag är osvensk på grund av att man är omedveten att man bestämmer svenskhet i kulturella uttryck. Med andra ord, genom att vi har inte presenterat vad det är, vi har aldrig pratat om vad det där svenskheten är. Så har vi, ställer vi krav på att alla ska bli som vi, eller påstår att det finns inget vi, vilket är lika illa bägge två. Invandringsländer, Amerika, Australien, Nya Zeeland, delvis också andra, har varit mycket noga på att definiera det är det här som du ska vara som vi. Det är precis det här, tre krav. När du har uppfyllt de tre krav, vilka än det må vara, så är du amerikan. Och där inne rims alla möjliga. Amerikaner är alla möjliga. Ingen av oss skulle gå och påstå på allvar att det finns något som amerikansk religion, amerikansk kultur, amerikansk var som helst. Men vi vet mycket väl att de definierar sin gemenskap via medborgarskapet och säger ni andra rims i det. Så länge ni accepterar det här som villkor för medborgarskapet så är allt annat fritt fram. Ni är amerikaner, vi ser er som amerikaner, ni får gärna se er själva som amerikaner. Och det där är extremt farligt i, som vi har i Sverige. Nämligen det finns det där kravet på anpassning som är nästan till gränslös. Och därmed svenskhet är något som är väldigt flummigt. Som jag inte kan ta på, inte kan definiera, aldrig kan bli, just därför. Istället för att förstå att vi är invandringsland, vi kommer att bli invandringsland. Och därmed prata mycket tydligt, vad är det som krävs för svenskhet som måste bli lika med svensk medborgarskap. Och därmed, vilka krav ställer vi för att människor ska kunna för att vi uppfattar dem som så, punkt. Det andra är upp till dig. Vilken religion du har, vilka kulturella uttryck du har, vilka, det är ditt. Annars kommer vi att utöva den här små, man kan säga det lågintensiva förtrycket som vi egentligen utövar mot människor av andra religioner, mot människor andra kulturella uttryck, till och med mot troende kan man vittna i Sverige som är ganska sekulariserad. Det finns en sån här liten lågintensiv förtryck så här, men ska ni inte vara som vi? Och det där är för att vi har inte definierat vad är vi. Därför blir allt vi och därför finns det krav. Antingen att anpassa sig till gränslöst till någonting eller att gå till andra extremiteten och säga det finns inget som är vi. Vilket är enligt mitt tycke också lika vansinnigt. Tack. Jag tror att Lasse eller Antje, båda två, men någon av er först ska få säga något utifrån det som har sagts av panelen. Vem vill ta ordet? Lasse börjar. Det är jätteintressant, otroligt spännande. Och jag skulle egentligen vilja bolla tillbaka lite på den här senaste här. För det slog mig när vi har ansökt som ekumeniakyrka. Ska man ju ansöka om medlemskap i olika organisationer på olika sätt och vis. Och vi håller nu på då och ska bli medlemmar i World Methodist Council. Och det är en organisation som organiserar alla metodistanknutna samfund i världen. Och så hade vi en kvinna på besök nu som skulle då kolla om vi var tillräckligt metodistiska eller hur det nu var. Och så sa hon när vi skulle gå ut och äta på kvällen så frågade jag vad vill du äta för något? Jag äter gärna något typiskt svenskt. Och då kände jag hur jag fick lite panik. Tänkte, vad är det då? Och då tänker man ju på sillen då.
vet jag inte ens om man hittar sill liksom i Stockholm så där i panik. Men så det, jag funderar just på den där normen och den där vad är, hur skapas en norm och när är normen en norm och vem har satt den? För det är klart att man gick där på Drottninggatan i Stockholm, gick förbi pizzerier, tänkte det berättar vi ofta, men och allt detta, det blir ofta den här maten och det blir något pittoreskt på något sätt. Men vad är, och jag funderar, du var inne lite på det här med krav. Vilka krav tänker du skulle vara rimliga och i så fall ställa upp då? Jag tycker att egentligen, för att svara direkt på det, egentligen är oväsentligt vilka krav man ställer. Det väsentliga är att man definierar vad är det som krävs för svensk medborgarskap. Att man säger de här sakerna. I vissa länder säger man att man måste ha samhällsorientering, genomgått kurs. I vissa länder har man historiska kunskaperstest, i vissa länder har man språkkrav. Det spelar ingen roll. Jag kan tänka mig att diskutera fördelar och nackdelar med ena, andra, tredje, fjärde, femte. Men jag menar följande, att det är jätteviktigt att säga att det är det här som gör dig till svensk. Att det är möjligt att erövra för invandrare, att det är möjligt att bli det. Och då säger man, det är bara det som du måste uppfylla. Där inne ryms allt. Jag förskräcks faktiskt, jag måste säga det här på allvar, av till och med vissa liberala röster, för inte så länge sedan gick ut och någon sorts krävde att man ska sluta omskära barn. Så man tänkte så här, ryms inte det här landet? Har vi verkligen så här förknippat, smalnat av normen till så lite? Så det är en kulturell vara som väldigt många människor gör av sina anledningar, har ingen aning, någon sorts vill inte gå i den diskussionen, men har respekt för den vanan. Och så plötsligt så insåg man, nej, även den är problematisk. Och det är för att vi har ingenting som är något sorts, som definieras, vad är det som gör att jag hör till? Och då är det allt som ställs krav på, eller inget. Jag menar att kraven som man ställer, det finns vissa länder som ställer någon sorts, men du måste genomgå samhällsorientering. Du måste ta till dig informationen om hur det här landet fungerar. Fine. Det är, för mig är det ganska rimligt krav. Jag tycker det är ganska rimligt krav. Det finns delvis i Sverige också genom etableringsreformen, men inte helt och hållet. Och säger man, det där måste du kunna. När du kan det, så finns det ingenting mer du behöver kunna. Det finns ingenting, resten är ditt eget utrymme, ditt personlighet som du måste ha plats för. Du får gärna vara olika oss. Så kom som vi och bli som vi på vissa punkter, de här, tre, fyra. Resten får du gärna vara olika. Vad säger du om det, Lisa? Du tänker? Jag skulle säga att den tanken att man skulle kunna definiera det här som krävs för att bli svensk är ju väldigt attraktivt. Det är klart att det skulle vara skönt om man en gång för alla slapp sen att bli ifrågasatt. Men det bygger ju också, och det antar att du skulle ha sagt i din nästa replik, så att säga, på att kultur är någonting statiskt. På att man en gång för alla, så att säga, kan lägga fast det. För att hade man kommit till Sverige på 80-talet, så hade man kommit till ett djupt, nu alla som har följt tv-serien Torka aldrig tårar utan handskar, hade man kommit att integrera sig i ett samhälle som var djupt homofobt, som var väldigt förljuget, som så att säga inte hade någon som helst respekt för människors olika sexuella identiteter. Och nu har vi kommit en otroligt lång väg sedan dess. Och vem vet vilket land som nyanlända ska integreras i om 10 år eller om 20 år. Så därför så tror jag att det är en väldigt, jag tror att man snarare än att försöka på att definiera det, så måste det finnas ett ständigt samtal. Men det är möjligt att det är det du säger. Nej, jag tror att du missförfattar mig ganska radikalt, och det vill jag gärna gå in på. Jag är ute efter att lämna kulturen utanför. Det är inte alls att kulturen ska skoja utanför, religionen ska skoja utanför. Det är saker som är privata som kan vara precis som de var. Jag är ute efter att definiera det som gör dig till svensk medborgare och därmed svensk. Alltså minska den existerande skillnaden mellan svensk och svensk medborgare. Den existerar idag, tyvärr. Oavsett hur mycket ni anstränger att låtsas att det inte gör det, den existerar. Den existerar inte i Amerika. Men just därför, för att de har lämnat kulturen utanför, religionen utanför, det är inte det som gör det till amerikan. Det är det här
som gör det till amerikan. Och så pratar de om sina samhällsorientering, språkrav, medborgarskap, sed, vad de har. De har till och med ed, så här, konstitutionen. Ja, det spelar ingen roll vad det är. Men det är saker som inte är kulturella. Det är saker som inte... Och de säger vi, de faktiskt håller vi vid. Det andra, det ändras. Det är saker som... Och just därför försöker vi inte sätta stopp på dem och sätta så här, det är det. Utan vi säger, konstitutionen, jag respekterar konstitutionen och är beredd att, i amerikanska fallet, att svara min ed och trohetsed till konstitutionen. Fine. I den stunden är du amerikan. Vilken en kultur du har, vilken en religion du har, vilken en... Och då plötsligt öppnas möjligheter att bejaka mångfald på riktigt. Det skulle kunna vara bara medborgarskapet. Ja, absolut. Var du färdig, Lasse? Då tänker jag, följdfrågan blir ju då hur arbetar vi med integration? Blir integrationsarbetet då överflödigt? För då kan liksom mångfalden få vara mångfald, och en del mångfald innebär att det finns mindre öar, så att säga. Hur arbetar vi med integration? Att då kan man låta saker, de som vill jobba och använda sig av kulturen för att jobba med integration får de gärna göra det. De som vill göra det med hjälp av religionen får gärna göra det. De som vill göra det med, alltså då finns det inget krav på att inrikta någon sorts, vi ska alla jobba åt ett och samma håll. Vad jag är ute efter är två saker. Den ena saken är, jag är ute efter ett blandat samhälle. Och jag gör skillnad mellan blandat samhälle och mångkulturellt samhälle. Intressant nog. Jag tycker att ofta, även om det är väldigt svår distinktion, jag menar att mångkulturellt samhälle kan innebära en tanke om att vi alla ska behålla våra olika kulturer någon sorts på olika öar av där vi inte träffas. Jag är ute efter precis tvärtom. Jag är ute efter melting pot. Melting pot. Andreas. Det finns två begreppsliga distinktioner som inte svenskar förstår och som är en bakgrund till varför den här debatten alltid hamnar där den hamnar och varför vi får den här diskussionen. Och det första är distinktionen mellan det etniska och det nationella. Och det beror på att i Sverige har det där hängt ihop historiskt. Och det där är nästan unikt för Sverige, och det har att göra med vår historia, med några av Europas mest stabila gränser, 200 år av fred, väldigt lite minoriteter inom Sverige och under lång tid väldigt lite migration. Det fanns bara ett ord, det var svensk. Får man inte behövt göra den uppdelningen som man i många andra länder varit tvungen att göra, för att det funnits en stat där det bor olika typer av kulturella grupperingar. Och då har man haft ett ord för det. Och det är därför man kan vara bindestrecksamerikan. Det etniska och det nationella förenas. Men i Sverige är man svensk eller inte. Och vi måste lära oss den där uppdelningen. Och det är därför jag, precis som Jasenko, tror på medborgarskapet som en kraft. För medborgarskapet är nationellt. Det är inte etniskt. Och då är det många som tror att man pratar om det nationella medborgarskapet, att det innebär att tvinga in folk i en etnisk svenskhet. Och så finns det de som tror att när man bjuder in andra i en nationell svenskhet så motarbetar man den etniska svenskheten, och båda är fel. Den etniska svenskheten finns där av sig själv, den förändras dag för dag, generation för generation, men den finns där. Och den måste kunna vara sida vid 100 andra etniciteter i ett mångkulturellt nationellt Sverige som ändå har en gemensam samhörighet. Och den andra distinktionen som vi inte heller klarar av, det är mellan stat och samhälle. För att i Sverige har vi alltid den här staten bestämmer. Det hände en konstig sak för en månad sedan. Det blev ingen debatt om skolavslutningen i kyrkan, märkte ni det? För första gången på flera år som det inte blev den debatten. Jag tror tyvärr inte att det är en trend. Jag tror att folk var så trötta så att de samlar kraft inför Lucia igen. Men den debatten är helt absurd. Jag är från Timbro, så jag bryr mig om skattepengar. Och det sitter en statligt avlönade personer och går igenom vers för vers i svenska salmer. Vad får man sjunga, vad får man inte sjunga? För mina skattepengar. Just för tanken att staten ska ha ett svar på var precis gränsen mellan religion och politik. Istället för att säga att vi är ett mångkulturellt samhälle, naturligt kommer uppstå olika traditioner lokalt inom olika grupperingar. Och det där är bara bra. Antje, jag vill släppa in dig. Ja, risken med att komma in så här är, man har fått så många uppslag som man vet inte var man ska börja. Jag ska bara säga att jag brukar inte låta så här, så jag ber om ursäkt att det låter lite raspigt. Du sa innan att jag är född i Tyskland, så jag kan ju säga faktiskt jag kom som jag var och fråga mig hur blev jag? Som vi. Och
men faktum, jag kom till Sverige slutet på 70-talet, Uppsala, Stockholm. Och hur var det då? Jo, jag lärde mig ganska fort. Det var inget bra om man skulle kunna avslöja efter första eller andra ordet som jag sa var jag kom ifrån. Det var den första lärdomen. Sen 80-talet, den skånska landsbygden. Då fick jag lära mig, det var faktiskt bättre att komma från Tyskland än komma från Stockholm. Det var så intressant. Det är fortfarande så. Intressant erfarenhet, och man kan grunna mycket över vad det beror på. Det var också den tiden då Lasermannen härjade i Stockholm. Och för er som är lite äldre, ni kanske minns att då hände det att alla som var invandrare skulle strejka under några timmar. Bara för att synliggöra i samhället var överallt invandrare fanns. Och om de inte skötte sitt arbete, det skulle faktiskt märkas. Jag satt på en pastorsexpedition på landet och tänkte att det inte är så stor idé att jag strejkar, för folk kommer inte hit utan de ringer. Så jag svarade i telefon och sa, du, egentligen så kan jag inte hjälpa dig just nu för jag strejkar. Vadå? Präster strejkar inte. Nej, men invandrare det kanske. Du är inte en sån. Hä? Då togs det ifrån mig. Det var en mycket märklig upplevelse. Gränsen mellan invandrare går någonstans mellan dig och mig, Jasenko. För du kan vara invandrare. Men jag kunde inte det, för jag var ju inte en sån. Var nu låg i det. Lund, 2010-talet. Jag har bott i Sverige i över 30 år. Med mellanspel och på 6 år i USA. Som så att säga, invandrare där, man kan säga så. När jag ska ha semester så får jag fortfarande frågan, ska du åka hem? Jag har fött barn i Sverige. Hela min familj är i Sverige. Ska du åka hem? Alltså vad är det att få bli som vi? Och jag tror att några av rötterna till att det uppstår de här komplikationerna ligger i det som du just sa, den här bristen på att kunna göra de här distinktionerna som är oerhört viktiga. Och det börjar också med en sån här enkel sak, och det sägs så ofta, vi har varit ett enhetssamhälle. Och jag som kom utifrån säger, hur kommer det sig att vi i Sverige och även i Svenska kyrkan och kanske i andra samfund också ömmar väldigt mycket för alla världens urfolk? Men vi säger om vårt eget land, vi är ett enhetssamhälle och har varit det, utan en tanke på våra egna urfolk i Sverige. Så jag tror vi måste göra upp med den här myten att vi har varit ett enhetssamhälle. Det stämmer på vissa punkter, men på vissa avgörande punkter är det faktiskt helt fel. Och samma upplever vi då när det gäller religionens roll i integrationen. Jag tror det var du som sa, Lisa, att religionen kan faktiskt vara en integrationsskola, om man nu nämner det ordet. Och visst, det är ju helt fantastiskt att när vi nu talar om kristna kyrkan och de olika branscherna av kristna kyrkan finns. De var ju globala långt innan ordet globalisering var uppfunnen. Och det är klart att det finns ett oerhört potential där. Men där har vi ju gjort så att vi har ganska mycket trängt in det i något etniskt mönster. Jag brukar säga namnet Svenska kyrkan fungerar väldigt bra som varumärke, men ett teologiskt sett rena katastrofen. För man kan inte göra en kyrka nationell egentligen. Så då har vi låst in potentialen av religionen att faktiskt vara det här gränsöverskridande som religion är till sitt väsen, gränsöverskridande. Det har vi låst in i en etnisk relativt snäv ram. Sen jag tror inte riktigt på den här vägen att försöka definiera vad är minimum svenskhet. Jag tror det är svårt. Och jag har också blivit mer och mer skeptisk till ordet integration. Därför att det alltid får en smak av att ändå assimilation, även om man inte märker det. Det är någon annan som på något vis definierar min tillhörighet. Och jag kan ju få definiera den själv också. Så jag tror egentligen mera att
vi måste lära oss att bejaka sig hybrididentiteter. Men vi lever i en värld där många, många människor faktiskt har sammansatt identitet. Men att jag är uppvuxen i ett land, har studerat där, men också studerat i Sverige, format min yrkesidentitet i Sverige, levt sedan några år i USA. Men det har ju gjort någonting med min identitet. Och det finns ju massvis med människor i vår tid som har liknande öden. Varför kan man inte just få acceptera att man är en sammansatt identitet också på det området? Och du sa det så fint, bindestrecksamerikan. Just när jag flyttade till USA så var en av de första upplevelserna att de kan, oh, you are Swedish. I'm Swedish. Och då säger man och glatt i ögonen, då kan vi tala svenska. I can single word, but my great grandfather was from Småland. Och det just illustrerar, det är precis det du sa. Och det som möjliggör att man faktiskt kan på ett positivt sätt ha den där sig, hybrididentiteten, och också kan bära den vidare. Och att den ändå inte drar samhället isär, utan någonstans dra ihop det. Så snarare än att tala om integration skulle jag vilja säga, vilka processer behöver vi för att göra det lättare för människor att leva som goda grannar och se varandra? Du nämnde då att, och Lisa var inne på, att det finns att just religion som transnationellt, som världsövergripande nätverk eller som band, så spelar roll där. Men hur ser det ut rent praktiskt, alltså om man nu ska göra det arbetet, att lära sig leva som goda grannar med olika hybrididentiteter? Hur gör man det rent praktiskt? Kort, Antje, och Lasse också vill jag ha. Vad gör man i kyrksvängen här med det, så att säga? Ja, det korta svaret är att dels behövs det nog en liten social kulturrevolution i vårt samhälle, där man faktiskt börjar se varandra. I Malmö hade man förleden en kampanj, 1,3 miljoner för att säga hej till din granne. Skulle gärna inte behövas en 1,3 miljoners kampanj för det. Och liksom, i Malmö jobbar vi, eller Skåne jobbar vi med ett projekt som vi kallar social cohesion. Olika mekanismer och metoder för att främja den sociala samhörigheten i ett samhälle. Där ser jag en lösningsväg. Lasse, vad gör Ekumeniakyrkan i de här frågorna? Ja, Ekumeniakyrkan är ju i den situationen att vi håller på att försöka skapa något nytt. Och då har ju det varit, som du var inne på lite grann i presentationen då, det har varit en resa bara i våra sammanhang. Och jag tror det har varit en ögonöppnare för oss i den processen. Att vi inser liksom att vi tyckte att vi var väldigt lika. Vi har jobbat ihop i 100 år och vi har massvis med församlingar som har varit dubbel- och trippelanslutna. Så vi vill bara köra liksom. Men det inser man att det finns ju väldigt stora skillnader i det lilla. Och att då verkligen känna att här behöver vi utmana, så vi behöver bli mer, vi behöver bli någonting annat och vi behöver berikas. Och det kommer ju på något sätt av en längtan i varje församling att faktiskt beröra det samhälle och betjäna det samhälle som man finns i. Och det handlar ju inte bara då om aktiviteter eller att vi... Och så kanske man möjligen har tänkt tidigare att ja, men vi behöver ju som goda kristna hjälpa dem på något sätt. Och det tror jag finns mindre och mindre av, om det alls har funnits. Men utan det handlar istället om att faktiskt våga blotta sig och våga säga vi lever i den här världen tillsammans. Och vi tycker kanske inte exakt samma om precis allting. Men vi behöver varandra för att skapa tillsammans ett samhälle. Och jag tror det är därför jätteviktigt att vi ser att den här normen, den går ju väldigt snabbt att förändra. Så det är väldigt svårt att definiera hur den ser ut. Och jag tror vi ska vara öppna för en rörelse där det kan få bölja fram och tillbaka. Det har hänt väldigt mycket bara sedan 70-talet. Till exempel som kristen idag så, och jämfört med 70-talet. Det är en väldig skillnad. Idag, det finaste någon kan säga till mig när jag säger att jag är präst eller pastor, det är: du verkar inte sån. Och det
det vill jag ju inte känna att det är så fint, utan jag vill ju känna att oj, men jag vill ju vara sån, fast jag vill vara med och styra det sånnet på något sätt. Kanske. Men du sa igår, jag citerade förut, att du sa att vi är väldigt homogena i våra församlingar. Och så pratar vi här om en religion som transnationellt band och så. Och när det kommer människor som tillhör det transnationella nätverket kristendom, och kanske till och med, precis, om man kommer från Kongo där en del av Ekumeniakyrkans grundarkyrkor har haft mission, och så kommer man hit, möts man då? Ja, det är klart att det här är ju, det går ju aldrig att säga att vi är tillräckligt bra på detta. Vi jobbar väldigt hårt med detta. Vi har ägnat i stort sett hela det här numret och uppdraget som har skickats till alla medlemmar i Ekumeniakyrkan till de här frågorna. Och vi har gjort en genomlysning, hur arbetar församlingar, och tagit fram exempel på massa olika idéer och verksamheter som kan finnas som en idébank hur man kan jobba med de här frågorna. Och dessutom är det som du säger att vi hör ju till det här nätverket. Kyrkan är ju gränsöverskridande på alla sätt. Naturligtvis finns den globalt överallt. Och eftersom vi har verksamhet i Kongo så har vi någon slags kulturell förståelse för förståelse möjligt. Och man möts i Sverige också när man kommer hit. Precis. Ja. Lisa har vinkat dig. Jag skulle säga den här uppfattningen om den invandrade också som mer religiös än vi andra. Jag har liksom personlig reflektion över det. Jag har bott över 10 år i Österrike, och under de första åren så undvek jag svenskar så gott det gick. Så hörde jag någon prata svenska på spårvagnen så liksom, oh. För jag vill ju vara bland österrikare. Jag vill ju lära mig tyska och liksom komma in i det samhället. Men ju mer tiden går så hade jag också ett behov så att säga av att prata med andra svenskar, jämföra mina upplevelser av Österrike med andra, och framförallt sen jag har fått barn så känns det jätteviktigt att de får lära sig de svenska barnvisorna. Så nu för någon månad sen så befinner jag mig plötsligt som antinationalist och som sagt och icke-troende plötsligt på innergården på Svenska kyrkan i Wien som firar nationaldagen och står där med tårar i ögonen när mina barn sjunger Den blomstertid du kommer. Och jag tror att, så att säga, den resan gör säkert många andra invandrade också. Att det som inte är så viktigt i hemlandet, som Jasenko beskriver som kanske en oreflekterat vilken identitet man har, var man tillhör, blir plötsligt mycket mer viktigt när man kommer utomlands och ska integreras i ett annat samhälle. Och där tror jag ofta att vi kanske gör ett misstag när vi förväxlar viljan att tillhöra en moské, att träffas i de sammanhangen som en så att säga fanatisk religiositet som är så att säga inte passar in i ett modernt samhälle, kan snarare vara att man så att säga har ett utökat behov att utöka den religiositeten, och att man vill, som jag sa, ha tillgång till de resurser som en tillhörighet till ett religiös församling kan innebära. Skydd, omhändertagande, kontakter och nätverk, råd och stöd med människor som man litar på och känner igen sig i. Och det är ju grundläggande behov, och det är en positiv beskrivning. Och kan det finnas problem med det? Ja, ett problem kan ju vara om så att säga de religiösa församlingarna möts av väldigt mycket fördomar och tvingas sluta sig inåt. Till exempel tycker jag det är väldigt intressant den här debatten om huruvida man ska ha svenska imamutbildningar. Jag tycker att det är ganska självklart att den svenska staten som subventionerar utbildning av präster också skulle så att säga finnas med som en aktör här. Att man på de sätt som går kan bidra till att låta islam också utvecklas som en modern religion. Att möts man bara av fördomar och inskränkthet så präglas religionen också av det. Men där är ni andra kanske mer experter på exakt hur det skulle kunna utformas. Men det tror jag är en väldigt viktig del. Jag hade någonting att kommentera kring det här med medborgarskap, för jag tycker också självklart är det ju så att Sverige måste röra sig från att vara ett land där man har begreppet andra generationens invandrare. Vad är det? Till att bli ett land som när man i Kanada säger, från den dag man invandrar till Kanada så är man first generation Canadian. Självklart. Men jag tror också att medborgarskapet skulle kunna vara en viktig del. Problemet är väl om medborgarskap menar någonting som att, så att säga, individen ska uppfylla vissa kriterier för att bli medborgare.
Jag vet inte om det är det du menar. Jag är inte säker på att det skulle hjälpa. För jag är inte säker på att om inte samhället samtidigt förändras, så är jag inte säker på att hur hårda krav vi än skulle ställa på att man genomgår samhällsorienteringskurs och höga krav vi än ställer på betyg i svenska för att klara medborgarskapet. Om inte samhället är villig att se varje ny svensk som första generationen svensk, så spelar det ingen roll hur hårda krav man ställer på medborgarskapet. Får jag släppa in Andreas först ändå? Ni är ju så hyfsade, ni står och vinkar här istället för... Och det, då gör jag så att jag styr upp där. Naturligtvis så kan ju varje religiöst samfund, liksom andra föreningar i civilsamhället, arbeta så mycket man kan med att öka den egna mångfalden och att riva ner gränser. Va? Men däremot kan ju aldrig det ligga på samfunden att själva bära mångkulturaliteten helt och hållet. Vi kommer ju, i ett mångreligiöst samhälle så kommer det finnas skiljelinjer som är religiösa, och allting tyder på att de blir viktigare. Och då behöver vi religiös tolerans som en slags mål. Va? Och då behöver vi ha goda exempel på hur hittar vi det, hur gynnar vi det, hur river vi ner de här fördomarna som tvingar vissa grupper att isolera sig. Och då tror jag det är två saker man kan lära, två goda exempel man kan lära av. Vi har varit inne på USA, och en grej man missar med USA är ju hur erfarenheter i sig skapar ökad förståelse. Man brukar prata liksom om sådär farbror Karl, eller man känner någon som är mormon. Man har mormors kusin var med i den där lite konstiga församlingen. Men man har träffat de här människorna som har med väldigt många olika bakgrunder och vet att de är ju fullt fungerande normala människor. Och man inte möts och de kommer tala som du får, att du verkar inte sån, utan att man har den större. Och där tror jag ju att förändringen av Sverige i sig kommer att generera mer av det här. Det är oundvikligt. Glöm inte att det är inte många decennier som vi har varit i samhället vi är nu i termer av mångreligiositeten. Det kommer hända saker bara på några generationer. Det andra goda exemplet som är mer utmanande, det är när vi går tillbaka några hundra år till den östeuropeiska kontinenten. Städer, Sarajevo, Belgrad, Krakow, Brasov, där judar, muslimer, ortodoxa, katoliker levde sida vid sida i samma stad generation efter generation utan att hamna i krig, utan det som sen kom under 1900-talet som katastrof och förstörde allt det där. Och vad var nyckeln till att det kunde fungera? Att man kunde ha, som många av de här städernas torg fortfarande har, inom något kvarter så kan man gå förbi både en moské, en synagoga, en katolsk, en ortodox, till och med evangelisk kyrka. Jo, det var en ömsesidig respekt som byggde på kunskap. Man visste om varandras traditioner, vad de betydde. Man kunde kanske 50 ord på varje på sina språk. Man kunde berätta för sina barn att jo, men nu har de sin högtid på fredag eller på söndag, och det firar de till minne av det här. Och den kunskapen har vi ju totalt tappat i Sverige, om vi någonsin har haft den. Och där, alltså, det finns ju en sån väldigt trist sak, va? I takt med att Sverige har blivit väldigt mycket mer mångkulturellt de senaste 50 åren, så är det två ämnen vi har monterat ner i skolan. Historia och religion. Och det är nu vi behöver kunskap om svensk historia och förståelse för oss själva. Det är nu vi behöver kunskap om religioner och vad det innebär. Men det är det här som jag tycker inte är så viktigt längre. Det räcker med annat. Och där finns ett bekymmer. Kan vi ordna lite mer, kan vi ordna folkbildning för svenskarna i religionskunskap, Jasenko? Jag tror tyvärr att den här brist på religiös tolerans mot troende människor i Sverige, mot de andra religionerna särskilt, den här brist på kunskap som Andreas pratar om mot andra människor, hör ihop med det att vi vägrar definiera vad är det som håller oss ihop, och därmed har en undermedveten önskan att utesluta det som vi tror att vi vill. För att i vårt samtal faller vi ofta i någon sorts samtal om kultur som någonting som bär vår gemenskap, svenskhet. Jag måste säga tyvärr, alltså, oavsett, med all respekt för det, jag känner ingenting på midsommarafton. Absolut ingenting. Jag har till och med satt upp fröken Jolie utan att veta vad midsommarafton är. För att ni kan inte dela det med mig. Jag har inte den i mina ådror, trots att min fru får någon sorts halvtranstillstånd redan dagen innan. Och det där är viktigt att inse. Om vi vägrar definiera vad är det som håller oss ihop, och då menar jag att det är medborgarskap, och det inte är kulturellt, det är inte etniskt och så vidare, att vi sätter den där ribban som jag förespråkar, det lägsta möjliga, så kommer vi aldrig att kunna komma åt den kunskapen om den andra.
Min farfar i Österrike-Ungern visste mycket väl att Österrike-Ungern som föddes i Österrike-Ungern är de här människorna, de ska kunna någonting om, ha kunskap om, gå till olika religiösa firandet eller vad det må vara. I Sverige så att det inte finns det där som är, vad är det som gör oss till svenskar, till svenska medborgare? Och därmed känner invandrare följande. Prata med invandrarna ofta. De ofta säger så här, mina föräldrar planerar eller håller på att återvända. De känner så att de är aldrig del av det här samhället eftersom det finns ingenting som man kan erövra. Det är flummigt. Det är någon sorts, jag kan inte känna det där kärlek till sill och potatis, livslång kärlek. Jag kan inte känna någonting på midsommarafton. Alltså kan jag inte bli del av det här samhället. Kan jag inte bli del av det här samhället så kan jag väl återvända där jag är på riktigt. Alltså det finns någon sorts, vi betraktar människor ofta i Sverige. Ni är här, ni är diaspora, ni längtar tillbaka. Vi erbjuder skydd innan paniken i era länder någon sorts pågår så kommer ni att återvända. Vi betraktar dem inte som första medborgare, första generations medborgare. Men det kräver att man säger, vad är det som är medborgare? Alltså det finns en gräns som man säger, utan den här gränsen så kommer vi inte bli. För att identiteter är inte någonting som jag själv känner bara. Identitet är både det jag känner och hur ni betraktar mig. Så länge ni betraktar mig som någon som är osvensk så kan jag känna mig hur mycket svensk som helst. Men jag kommer känna att det är någonting som jag inte kommer åt. Så där någonstans tror jag att man måste definiera vad är det som gör, vad är det som definierar vår gemenskap, vad är det som är svensk medborgarskap, svenskhet och därmed ge invandrare möjlighet att känna sig att de hör till med sina olika kulturer, religioner och vad det må vara. Annars kommer vi långsamt att få trycka ut dem och säga hela tiden undermedvetet, ni egentligen inte hör hit. Igår hörde jag Marie Demker som också är statsvetare också från Göteborg säga att man ska inte tvinga nya grupper i ett samhälle som kommer till ett land, att man får inte tvinga nya grupper att välja mellan den samhälleliga identiteten och den religiösa identiteten, för då kommer man att man, då körs man in i ett hörn så att säga. Det kanske blir ännu svårare om den samhälleliga identiteten är totalt omöjlig att få syn på eller är allomfattande. Nu pratar vi om i viss mån om religionens roll i integrationen och ni förhåller er mycket positivt, hör jag. Och du sa redan till början här Andreas att det hjälper mer än det skärper. Men vad finns det för reella problem? När blir religionen anti-integration eller anti-möjligheten att leva som goda grannar? I ditt exempel från Europa och från Europas städer med de kunskaper som fanns om varandra så ingår ju, fortsättningen är ju också att mycket av det raserades och mycket av det blev finskap med religiösa skiljelinjer ibland. Ja, och många kyrkor i Europa har varit direkt ansvariga och delaktiga i det. Och till exempel under Jugoslavienkriget så bär många ortodoxa biskopar i Grekland och Serbien ett tungt ansvar för att uppmuntra till folkmordet och legitimera det. Så det är klart att kyrkor kan ju agera väldigt fel. Och det finns det många historiska exempel och många i nutid. Och en mekanism är såklart att vi pratar om att man trängs in och man upplever att det blir en liksom, överlevnadskonflikt. Men mitt så här kategoriska ja-svar baserades på min bild av hur det ser ut i praktiken i Sverige idag. Och den stora majoriteten av olika religiösa samfund, vad de i praktiken gör. Både med identitetsskapande, trygghetsskapande, med att motverka främlingsvänlighet, med att, det som Lisa också gav många exempel på, att vara liksom en port in i samhället och så. Och det är det du ser ändå? Ja, jag har en optimistisk syn på den aspekten. Just. Men sen finns det ju en liksom en, det jag också sa var ju att vi underskattar potentialen. Och det är att om vi då återigen jämför Sverige och USA. I Sverige så ser vi ju religiösa gemenskaper som ett potentiellt problem. Religionsfriheten, ja visst, vi måste ha det för att det är någonting man ska ha för vi råkar vara demokrati. Men vi ser inte att det är jättebra i sig att människor ingår i gemenskaper i civilsamhället. Vi ser inte den resursen som det utgör. Där man i USA självklart ser att välkommen hit, ja men det finns en församling som du kan komma in i. Som hjälper dig när du får kontakt, etc. Som återigen Lisa gav många bra exempel på. Vi har någon slags religionproblem, diskursiv tanke som står i vägen för oss. Och det har ingenting att göra med om man själv är troende eller inte, eller hur man värderar olika saker. Utan det här kan vi ju studera utifrån och se att
Det handlar inte bara själva tron i sig, utan det är ju den typen av gemenskaper som skapar många nyttigheter. Som gör att människor som ingår i liknande gemenskaper helt enkelt mår bättre liv själva, får fler kontakter som inte bara är jobb, som inte bara är familj, utan som är någonting annat också. Så att... Lasse? Ja, först skulle vi egentligen ha bara en minut och låta det du sa sjunka in, för det var väldigt klokt. Otroligt bra, håller jag helt med om. Det är ju så att jag tycker det är jätteviktigt och naturligtvis slå fast att det är liksom, det är inte självklart så att kyrkor eller enskilda lokala församlingar eller kyrkor som samfund så alltid gör rätt eller har rätt, utan det är naturligtvis så att lite tillspetsa skulle man egentligen kunna säga när det gäller religion generellt sett att den förtjänar respekt för att eller just när den just respekterar andra, att det ligger någonstans som en självklarhet där i, tycker jag, och det tycker jag är viktigt att slå fast. Och sen tror jag att den historia som till exempel frikyrkligheten i Sverige har funnits i, där vi har jobbat väldigt mycket 1848, när det första baptistiska dopet skedde i Vallersvik på västkusten, så bildade man församling samma kväll, och då fick alla självklar rösträtt. Män som kvinnor, olika samhällsklass spelar ingen roll, alla hade rösträtt redan från då i den församlingen. Det blev liksom en profetisk rörelse också i vårt land där och då. Det här har vi funnit, tagit med oss och levt i och arbetat med de här frågorna, och någonstans så finns det ett ansvar också för det, till exempel hos oss. Det där lät som början på applåd, men det var elektriskt knatter. Antje, jag tänker så här, nu pratar vi om religionens roll. Religionen i singular nästan. Man skulle kunna säga religionernas. Det är ju inte självklart vad religion innebär, eller är det det? Har man något så uppenbart gemensamt så att man kan hantera det som en enhet? Hur tänker du som jobbar med möten också med olika religioner? I forskningen är ju religionsbegreppet också omstritt. Mm. Men inte alla som säger att det är ett bra begrepp, utan det är ett västerländskt påhitt som man har duvlat på. Men nu har vi begreppet och det fungerar ju rätt så bra i de flesta sammanhang. Det gör det ju. Religionens roll för integrationen. Du sa det här med homogenitet. Om jag talar för Svenska kyrkan så har vi också ett massiv utmaning i detta. Vi vet att vi framförallt med barn- och ungdomsverksamhet till största delen når medelklassflickor. Och det är ju bra det. Men samhället består inte bara av medelklassflickor. Så vi har egentligen ett ganska stort gap mellan verkligheten och det som ligger i vår teologi. Så vi måste ju igen se båda dera. I vår teologi ligger ju detta att dopet är större än passet. Som en kyrkan gäller inte medborgars inte passet, utan det är dopet som gäller. Och det är en fantastisk tanke, för den är liksom så otroligt gränsöverskridande. Samtidigt som den också säger, men vänta lite, är inte det lite exkluderande mot alla som då inte är döpta? Så kan det tolkas, men den rätta teologiska tolkningen är ju just därför att jag upplever detta gränsöverskridande, att dopet är större än passet, lär jag mig någonting som jag kan använda i mitt förhållningssätt utåt, så utanför den kristna kyrkan. Och på det viset kan religionen vara en oerhört stor kraft, med det som exempel, i att faktiskt se det som det egentligen till sist är, enligt inte bara kristen tro, att människor är skapade till Guds avbild. Och sen andra jag vill säga, det är att varför är det så svårt att faktiskt från grunden av sitt hjärta se kulturell flerspråkighet som en tillgång? Varför hamnar vi jämt tillbaka i detta? Ja, men vad är då egentligen det svenska, och vad ska vi integrera till, och varför? Varför inte se vad vi håller på att få ett samhälle som har en större flerspråkig kulturkompetens? Och det måste väl ändå vara någonting som är väldigt bra. Vad säger du om det, Lisa? Om varför vi har så svårt att se detta som något bra. Andreas pratade här om att vi har den här bilden
av att religion är något problematiskt, oavsett vilka, om vi vill det eller inte. Vi har pratat om enhetssamhället i bakhuvudet på oss, så att säga, som hänger kvar, och det har gått ganska kort tid. Men är det där det sitter, de här problemen? Ja, nej, jag håller väldigt mycket med om betydelsen av utbildning kring religion. Och då menar jag inte, i den österrikiska skolan så måste man fylla i vilken trosbekännelse man har, och sen får man 2 undervisningstimmar per vecka. Det ingår i Österrikes konkordat med Vatikanen att det ska vara så. Och så får de andra religionerna, och så sitter de i varsitt klassrum, och barnen som inte är troende får håltimme. Så typ exempel på hur det inte ska gå till när man undervisar om religion. Att man lär sig om sin egen religion och enbart om sin egen religion och inte om någon annan. Utan religionsundervisning måste ju vara, så att säga, att man i sin egen församling lär sig på djupet om sin egen religion, men i skolan lär sig om andra religioner. Och då på ett sätt som gör att man kan reflektera över det som du sa nu. Vad är religion? Vad innebär det? Vad kan det vara? Vad kommer det att bli? Vad har det varit för att det, så att säga, lågstadiekunskaper ska vara varför firar man Ramadan, varför firar man jul. När man går längre upp i skolan så måste det vara, så att säga, hur kan vi relatera de här till varandra? Vad innebär det för vårt samhälle att vi lever med olika religioner? Vilken roll kan religionen spela? Så det tror jag är oerhört viktigt. Sen finns det ju rent liksom praktiska saker, som att vi i Sverige i integrationspolitiken har varit väldigt angelägna om att alla invandrargrupper ska organisera sig i ett riksförbund. Jag kommer inte ihåg vem det var som sa det. Om man stänger in 4 stycken svenskar i ett rum, så har de inom 2 timmar bildat 2 stycken föreningar som har gått ihop i ett riksförbund. Det är så vi gör. Och det har ni kämpat nu med också, så att säga. Helst en företrädare. Och det funkar ganska dåligt. En företrädare för det kurdiska folket, som ju innehåller olika språkliga sammanhang, olika religiösa, som tillhör olika nationalstat. Väldigt svårt att enas i ett enda riksförbund. Men väldigt svårt för den svenska staten att relatera till en grupp som är så. För chilenarna till exempel, mycket märkligt för dem att organisera sig efter etniska linjer när man var så politisk. Man ville helst vara etniska socialistpartiet, det chilenska socialistpartiet, det chilenska kommunistpartiet. På samma sätt är det, och har jag lärt mig i den här seminarieserien, vi träffades i höstas i Eugeniakyrkan i Stockholm, att de muslimska församlingarna är extremt decentraliserade, och det måste vi, så att säga, skaffa oss verktyg för att hantera. Man måste se till att den muslimska gruppen är företrädd, men kanske inte via en riksorganisation, utan på helt andra sätt. Jag ska säga någonting som jag tror att du kommer att ogilla, men jag måste säga det av den enkla anledningen att det perspektivet som jag säger. Dopet är större än kyrkan, framkallar just de problemen som vi har, nämligen att om vår gemenskap baseras på religiös grund, då exkluderar vi också andra. Men jag förstår mycket väl din tanke att sträcka sig till andra. Jag är precis ute efter tvärtom, att medborgarskap är större än dopet, än kulturen, än religionen, än vad som helst, och därmed rymmer möjlighet till en mångkulturellt samhälle eller ett blandat samhälle på väldigt många sätt. Att vi låter människor vara precis vad de är och inte tar det som grund för gemenskap. För att återkomma till min farfar i Österrike-Ungern, alltså han föddes i Sarajevo, i samma hus där fortfarande min morbror bor. Det var Österrike, och sen var det ett antal länder som det där huset blev del av. Och han hade inga problem. Mina barn var självklart, när de kom första gången till Sarajevo, så togs de av mina vänner och mina familj. Självklart togs till alla kyrkor och religioner, lärde på. Så det som de inte får i svenska skolan, nämligen så här gör du i moskén, så här gör du i synagogan, så här gör du i kyrkan, så här gör du i ortodoxa kyrkan. Det måste du kunna. För du kommer ha vänner som är såna, och det måste du kunna göra. Du måste förstå vad de gör. Och det var en utbildning som gick på 5 dagar. Det är så här snabb kurs, crash kurs i religionkunskap, som de inte kommer att få i det här landet. Anledningen att de inte kommer att få den är att vi kommer alltid att bygga våra gemenskaper på andra grunder än det medborgerliga.
det medborgerliga som vi kan bygga en gemenskap som tillåter och inkluderar människor av olika religioner, olika, även ateister, även de som inte bryr sig om religion, även de som gör vad som helst. Jag vill säga, du sitter inte i regeringen, men du är statssekreterare. Kan man inte försöka, du säger det kommer inte att ske i det här landet. Går det att påverka? Oh ja, men det jobbar vi med. Jag tycker att det finns en, jag hoppas att jag förespråkar den linje som är väldigt välvillig inställd till religion och välvillig inställd till religionen en positiv kraft, ser religionen en möjlighet att bygga gemenskap. Men jag vill bara inte att vår gemenskap grundas på det. Jag vill inte att vår gemenskap grundas på kulturella, etniska eller vilka mått det må vara. Jag är faktiskt ute. Låt det där vara. Det är människornas privatliv. De får organisera sig precis som det. Och då kommer civilsamhället att få kraft. Vi försöker jobba på att förstärka det, att genom att definiera medborgarskapet så låter man det andra komma. Annars kommer vi bli så här som det är. Det finns någon sorts en lågintensiv förtryck mot allt som inte ska finnas där, som är egentligen dirigerad från staten. Och det nog gillar jag. Där har vi nog säkert både delvis olika erfarenheter och också olika uppfattningar. Dels det här tillbaks till med dopet. Jag har ett dop som räcker till både tid och evighet. Men jag har två medborgarskap. Så medborgarskap kan aldrig vara större än dopet på det viset. Jag tror också att det är inte så lätt som att säga håll det där privat. Och så har vi det här medborgarskapet som någon sån där gemensam neutral torg eller vad det nu kan vara, där vi möts och då har vi frihet i ett samhälle. Det sägs ungefär samma ibland om demokratin, att men demokrati är väldigt viktig för mig. Men jag tror det är naivt att säga att demokratin är vår stora berättelse som nästan lever utav sig själv. Jag är av den uppfattningen att demokrati i själva verket är en väldigt skör företeelse. Den lever inte av sig själv, utan den lever av att den hela tiden behöver näring och vitaminer. Och vitaminerna är bland annat tillit och hopp och tro. Och de, där vi redan i ett existentiellt religiöst språkbruk. Så demokrati måste matas med värderingar hela tiden, och en del av de värderingarna kommer alltid att vara religiösa. Så därför håller inte denna uppdelningen, utan vi måste nog finna oss i att vi har blandningar på olika sätt och våga se komplexiteten i det, både på gott och på ont. Jag tror inte vi kan komma längre än så. Lasse, ni märker att vi har hållit på jättelänge. Tiden går säkert inte lika fort för er som för oss som har så här kul här framme. Men vi ska snart avrunda. Jag måste bara fråga, jag kommer tillbaka till den här homogena ekumeniakyrkan. Jag ska inte tjata om det, då tror ni att det är så. Men du sa det igår, och samtidigt så tillhör ekumeniakyrkan, eller är på väg att tillhöra eller något. En av grundarkyrkorna är baptistsamfundet, var baptistsamfundet i Sverige, som är en del av en världsvid, väldigt tydlig internationell rörelse. Jag vet att jag träffar karener från Burma som kommer hit och som går in i församlingar, och då kommer de in i de här ganska homogena. Väldigt, inte introsvenskkyrkliga, inte enhetssamhället på det sättet, men ändå en bärare av den här synen som vi har i bakhuvudet, tror jag. Vad händer då? Ja, det händer ju hur mycket spännande som helst. Men, och det är klart att för en församling som sett likadan ut i 100 år, så det är klart att det blir någonting helt annat. Men där är vi ju bättre och bättre på många olika sätt. Att bara de senaste 20-30 åren se att ja, men vi behöver olika uttryckssätt när det gäller musik, kultur på olika sätt. Vi behöver olika former också för hur vi uttrycker oss på andra sätt. Och där, så det finns mer en naturlig öppenhet idag. Men det är klart att det är någon slags, det finns någonting som behöver övervinnas, där man liksom inser att nu kommer det inte se ut som det har gjort förut, men det blir någonting ännu mer, någonting ännu större. Och där är ju också, alltså även rent intellektuellt kan man liksom återkomma till att se att till exempel
en av våra systerkyrkor då i USA, Covenant Church i USA, de har ju haft en explosionsartad medlemsutveckling de senaste 20-30 åren. Och de säger att det beror på att kyrkan är någonting helt annat idag. För det finns en otrolig mångfald. Församlingar har liksom öppnat upp och sett hur mycket det har berikat. Och då kan man liksom veta att ja, det blir någonting annat, men det blir någonting mycket mer. Och där behöver vi ju Ekumeniakyrkan jobba på. Och jag tror det gäller de flesta kyrkor, religioner och sammanhang i vårt land idag, att arbeta på att skickliggöra varandra och hitta ledare från olika, med olika bakgrund. Där vi inte bara låter folk komma och ta del i någonting, utan det också blir en del av ledarskap och så vidare. Det tror jag är jätteviktigt. Yes. Vi har fått höra om... Vi har bråkat med integrationsbegreppet, med vad medborgarskapet eller vad svenskheten skulle vara, och runt vad religion kan spela för roll i det här. Jag kan tänka mig att vi har tid till typ en publikfråga, det är snålt, men om det är någon. Ja, det finns flera på en av jobbet. Marianne Andreas, Sveriges kristna råd. Jag är fortfarande chockad över Andreas hur han startade upp den här debatten med att säga att du har bott i Göteborg länge och du känner dig fortfarande inte som en göteborgare. Och jag tror ju att Göteborg, det är ju liksom stället där man verkligen tar hand om alla och inkluderar. Och liksom, ja. Och så säger du något helt annat. Och jag säger då, som har varit 10 år i Stockholm, att Stockholm inte inkluderar mig. Så jag tänker, när vi har pratat om detta, om världen och det nationella, att det här med hemmahörighet och att bli integrerad, det är både stort och smått. Men jag skulle vilja utmana kyrkoledarna, nu har vi 2 här. Jag tror det är en grej som vi inte har pratat om, och det är att hur har jag blivit inkluderad i Stockholm? Hur kan du bli inkluderad i Göteborg? Jo, genom att folk har börjat bjuda hem mig. Jag har fått sitta vid andras köksbord. Och jag skulle så önska att det gick ut ett påbud i hela Sverige. Det var enda kyrkoledare sa, bjud hem en enda familj som kommer från Göteborg eller något annat land. Och så bygg broar. Så det skulle jag vilja skicka med. Tack. Det blir många bjudningar hos Lasse och hos Antje. Och vi tackar både Lasse och Antje och Jasenko och Lisa och Andreas. Men varma applåd, och under tiden ska jag inga orka. Ja, vi vill också ifrån Bilda och Newman-institutet och Ekumeniakyrkan tacka er. Och det här påbudet om fika kommer här nu. Varsågod, här ska ni få formar att baka muffins, och så bjuder ni hem och bjuder samman till möten mellan människor. Varsågod, tack. Tackar så mycket. Tackar. Varsågod. Jag har faktiskt kommit att tillämpa det här. Göteborgarna. Jag känner mig som finns här i Stockholm.